då hälsar vi er alla välkomna till den här pressträffen som vi har valt att kalla det här mötet, där ni ska få chans att träffa Claes Ingesson. Och här framme har vi också då våran klubbchef Stefan Andreasson och vår ordförande Bosse Johansson. Och jag börjar med att lämna ordet till Bosse. Varsågod. Tack för det och välkomna hit allesammans. Jättekul att se så många här. Den här dagen har varit en både svår dag och jobbig dag. Men det har också varit en rolig dag och en viktig dag. Och som ni känner till så har vi idag då bytt chefstränare. Från Jörgen Lennartsson till Claes Ingesson. Så det känns jättekul och spännande. Jag ska lycka till. Tack så mycket. Tänkte vi mer att ni får chansen att ställa frågor och så har vi ett resonemang här och nu. Så vi tänkte göra. Vi ser vem som vill börja. Ingen. Hur kommer det sig att ni tar det beslutet nu? Vi har under en tid i styrelsen och ledningen funderat en hel del och utvärderat läget. Och med tanke på att vi vill vara en toppklubb i Allsvenskan, och vi känner oss stolta och glada över det vi har presterat under de här senaste åren. Och så kom vi fram till att vi under 2014 behöver göra något av en nystart. I det så landade vi också i att vi då fattade beslutet att vi vill ha en annan chefstränare. När vi väl hade fattat det beslutet så bestämde vi oss för att göra den förändringen nu. Av tre skäl. Det ena är att vi öppet och ärligt och i lugn och ro som klubb ska kunna arbeta med den processen. Hur ska tränarteamet se ut till 2014 och framåt? Det är det ena skälet. Det andra skälet är att det tränarteam som vi då väljer inför 2014 ska få bästa möjligheter att förbereda 2014 och framåt. Det tredje skälet som är lite svårt att bedöma om vi får en effekt av, det är att vi också hoppas på en kortsiktig effekt. Det kan man inte garantera. Man vet inte om det blir det. Men vi har 10 väldigt viktiga matcher kvar att spela i år. 4 allsvenska matcher, 5 matcher i Europa League och en match i Svenska Cupen. När vi också då sen kände det att med de tre skälen så ville vi göra den här förändringen nu, så funderade vi på om vi kunde hitta en intern lösning, för det byggde på att vi hittade en intern lösning. Och då när Claes tackade jag till att ta det här ansvaret under resten av det här året som huvudtränare och i team med Peter Wettergren och med våra andra duktiga tränare, vi har många duktiga tränare i Elfsborg, så kändes just det beslutet som ett enkelt beslut. I vilken utsträckning har spelarna och spelarrådet varit inblandade? Ja, vi har en kontinuerlig och positiv dialog med spelargruppen och med spelarrådet också. Och det har vi haft i år också, precis som alla andra år. Däremot så är det viktigt att säga att det här beslutet har inte spelarna varit med och fattat, utan det här beslutet har styrelsen fattat. Claes, vad är det som får dig till att tacka ja till ett sånt här uppdrag? Nej, det var ju naturligtvis inte så lätt att göra det. Det är ju en stor grej där. Det är ju inte en konfirmklubb precis, utan det här är ju det bästa vi har i Sverige. Så att det var ju mycket tankar hit och dit. Men just den här linjen att vi var inne och ville ha en lösning inom klubben. Och efter mycket tankar fram och tillbaka och pratat med familjen, och sen har jag ju varit med om lite grann under det här året. Så jag vet ju lite att livet är ganska kort, och då gäller det ju att ta chansen när han kommer. Och när jag kände att det var så bra stöd runt omkring mig, så kändes det som att det kan jag hjälpa till, så var jag klar med att göra det. I och med att du säger att det gäller att ta chansen när den kommer, lite grann med tanke på det du upplevt. Mm. Du ser dig mer än som bara en kortsiktig lösning, utan du kan tänka dig... Nej, det vill jag inte definitivt inte säga att jag är någon långtidslösning här, och jag tänker inte så heller, för det är knappt ett dygn sedan jag fick frågan liksom. Utan det här är
varit ställd så att vi vill ha en lösning inom gruppen som vi är. Och alla stöttade med Otato, och jag kände väl att när jag har den uppbackningen, och jag tror att jag kan med min rutin och det jag har varit med om tror kan göra en skillnad i gruppen. Så att när fru och barn och tyckte att jag skulle ta chansen, så ja, du gjorde det. Måste man byta huvudtränare för att göra en nystart? Nej, det behöver man inte göra, tror jag. Däremot så är chefstränaren en väldigt viktig person i en klubb. Och det var det vi kom fram till, att det var eller är en viktig del i vår omstart. För att få en kortsiktig boost av att byta, så måste ju tränare, så måste spelarna bli glada för att de byter. Alltså så bör det ligga bakom att de blir ganska glada nu, om man ska ha snabb effekt av att det ska bli bra. Det är inte säkert att spelare behöver bli glada för att prestera. Det kan ju vara så att man tar upp energinivån. Jag tror det är viktigt. Presterar inte bra om man blir ledsen. Nej, det kan jag nog med. Men just det med glädje och sorg behöver inte vara den drivkraft man har som spelare att prestera. Men sen, som jag säger, alltså huvudskälet till att vi gör förändringen är inte kortsiktig. Hur är det med de formella tränarmeriterna här? Har du behörighet för allsvensk? Nej, det har jag inte. Hur löser ni det? Det får du fråga Stefan. Stefan vet hur vi löser det. Det löser vi genom, Peter Wettergren har ju högsta provutbildning, och sen finns det också dispensmöjligheter när det är på kort tid. Eftersom vi pratar om en lösning bara 2,5 månader eller 3 månader. Så det fungerar med Claes som ansvarig under den här perioden. Sen får han nog sätta sig i utbildningen om det ska bli längre. Men det tar vi sen. Hur kommer du hantera det praktiskt? Sköter du träningarna eller sköter du Wettergren? Som vi sa innan, och det är ju en lösning som jag gjort ihop. Och vi kommer sköta det också så. Jag är inte den som drar i alla trådar här. Utan var och en har sin bit på tårtan och ser till att vi sköter den. Och då är ju naturligtvis Wettergren jätteviktig. För han har ju dels varit med laget, och han har ju hållit på med det här mycket längre än vad jag har gjort. Så han är ju en jätteviktig pusselbit i det här. Men det är inte bara han, utan det är alla måste dra sitt strå till stacken nu. Det gäller hela staben som är kvar, och även vi som är nya nu. Så att det är ett grupparbete, kan man säga. Kommer du att närvara på alla träningar? Så mycket som möjligt. Bokar, ja, bor i Ölse. Jag släpper inte ut. Hur mycket har du tränat tidigare alltså? Nej, jag har ju varit med här och hållit i träningar för U19 och så. Sen är det ju inte några större meriter man har haft. Men jag, som jag sa, vi har olika grejer och funktioner i den här gruppen som vi har. Och vi har tillräckligt mycket erfarenhet av tränarjobbet, så att säga, genom Wettergren och även Jesper Bengtsson och Tobias Linderoth är också på gång. Så att det finns, så det räcker. Ursäkta en personlig fråga där, Claes, men hur hälsosamt är det egentligen för dig att ge dig in i det här uppdraget nu? Ja, jag är ju frisk förklarad från cancern, så att som det är nu så ska det inte vara någonting då. Däremot så är man väl, ja, man är ju inte som man var förr, men det är ju ingen av oss, eller hur? Så att jag tror det är bra för mig. Det är det, som jag sa innan, man lever bara en gång, och då gäller det att ta chansen. Vilken typ av fotboll vill du spela med Aspar? Ja, jag vill att vi ska spela en anfallsinriktad fotboll där vi försöker att sätta tryck på laget. Min filosofi är ju att vi ska springa så lite som möjligt när vi inte har bollen, och så mycket som möjligt när vi har bollen. Men då gäller det också att vi ligger rätt i defensiven, och sen att vi vågar kliva på den. Vad tänkte du när du såg matchen mot Salzburg här i torsdags, Claes? Ja. Jag vet inte, det finns väldigt mycket att säga om den matchen, men nu är vi ju en ny start, och ska vara riktigt ärlig så jag är inte intresserad av vad som har hänt, utan det är det som ska ske som är det viktiga. Och jag ska försöka, redan på torsdag har vi nästa viktiga match, så att det är ju kort tid här, men det är lite så att kan man på något sätt ge energi till laget, så kanske vi kan få en energibust så att vi orkar och göra det vi ska. Och fotboll är ju en löparsport.
Det är bara så. Löper man inte i fotboll, då blir det ingenting. Och det är väl dit vi måste tillbaka lite, kan jag tycka, att vi måste börja ta eget ansvar och börja löpa och ta fan, och så då blir det bättre. Hur väl uppdaterar du på spelarna här? Nej, jag har ju sett dem mycket i deras matcher och så, men jag känner ju inte alla personer på något sätt. Utan det är ju naturligtvis Vettigen som har koll på 100%. Jag kanske ligger på 75% eller 80% på det. Så att, men det sa jag också till killarna idag, att nu alla börjar på noll, va? Oavsett vad de heter. Och det kommer hålla stenhårt på. Gör de inte sitt jobb, då får de gå till Stefan. Det är det värsta som kan hända. Det var kö där inne. Nej, men ska vi lyckas med någonting så måste alla vara med på det här. Och är det någon som inte tycker det är rätt, så fine, säg det då. Så att jag har pratat med dem idag och de vet vad jag tycker. Jag tror de vet hur jag var innan med, så att det är en större nyhet för dem. Vet du hur man slår standard leers en tiden i matcherna? Ja, det är ju det på 20 år sedan, eller mer än 20 år sedan. Men ja, jag vet ju lite grann. Vad säger du? Slog du dem någon gång? Ja, naturligtvis. Men det är ett tag sedan. De spelar nog lite annorlunda mot vad vi gjorde då. Men jag har ju lite koll på Bergs fotboll. Min gamla lagkompis är ju landslagsansvarig där nu. Vilmots. Vi spelar ju 3 år i Mäskelen ihop. Jag vet väl ungefär hur vindarna blåser där. Men som sagt, Vettigen har koll på allt det där. Så att han är jätteviktig för mig att det här ska gå i hand. Jag tänkte fråga, hur mycket betyder det att du har Peter vid din sida? Nej, det är ju allt. Jag hade inte hoppat på om jag inte hade känt mig trygg i den här rollen. Och med den gruppen som är nu, med Vettigen som sitter med, ja, eller på att säga facit i hand, men han har varit med så länge nu, så att då känner jag mig ganska trygg. Så att det är gruppen som har gjort att jag vågat ta det här. Hur var det, spelade ni tillsammans med att spela? Vet du det? Ja, vi spelade i pojklag. Pojklag var aldrig avlåtsfotboll. Ja, han var ju redan på den tiden tränare, så att det gick inte att spela så mycket ihop med. Han bara kört. När räknar ni med att ha rekryteringsprocessen klar? Om du inte klabbar, är det klar så får man ställa nu. Jag får säga vad du vill, Värnsson. Det vet du. Om ni räknar med någon annan. Svårt att bedöma det, men som ett av huvudskälen till varför vi tar det beslutet idag och vi gör det idag, det är att vi ska ha gott om tid innan årsskiftet att utvärdera och analysera och fatta beslut. Men det går inte att sätta någon tidsram på det, utan vi kommer att vara noggranna och i lugn och ro jobba med den frågan. Ni jobbar alltså parallellt med det samtidigt som vi kör? Precis. Och så, Stefan, kan ni lite mer utförligt kanske beskriva vad det är ni har saknat nu under den här senaste tiden eller under det här året som gör att ni tycker att ni behöver ta den här nystarten inför 2014? Det där är ju en fråga som vi har fått idag och som är svår att svara på, eftersom i sådana situationer man känner att man behöver ett förändrat ledarskap, så är det inte en eller ett par konkreta saker som det handlar om, utan det handlar om en helhet och en total helhetsbedömning. Om vi ser på Jörgens arbete i Elfsborg, så är vi väldigt glada och stolta över det jobb han gjorde för oss. Vi vann SM-guld i fjol. Vi tog oss till ett Europagruppspel i år. Så resultatmässigt så har det varit väldigt bra. Sen kan vi känna i klubben att att vi vill se en utveckling som går lite mer åt rätt håll än vad kanske har gjort under det här året i vissa stycken. Vi tycker att till viss del vi behöver fräscha upp saker och ting. Vi behöver göra. Vi har haft en epok nu med 7 medaljer på 8 år. Om inte vi tar en 8:e år, även om det är osannolikt, men chansen finns fortfarande. Och ibland så är det så att man behöver fräscha upp saker ganska så ordentligt. Och i det så ligger fastighetsskapet som är en av de viktigaste delarna.
Hur har ni löst kontraktsfrågan i Lennarsson? Jörgen har ett kontrakt med oss som sträcker sig över 2015, så att under 2 år till. Då. Och det är klart att vi kommer att honorera det avtalet som det är skrivet. Är det inte uppgjort ännu? Nej, när vi träffade, jag och Stefan träffade Jörgen i förmiddags och vi sa då att vi behöver träffas inom ett par veckor igen och sätta oss och resonera om de praktiska sakerna och så. Kan du utveckla lite det där just med utveckling, vad det är du känner som ni letar efter nu, en ny tränare som ni inte har haft med Jörgen? Alltså, jag vill inte kritisera Jörgen på något sätt egentligen. Särskilt inte med tanke på att han har gett allt i rollen som chefstränare för Elfsborg. Och han har med entusiasm och med energi bidragit väldigt mycket till våra senaste 2 år. Sen är det en styrelse som är en lednings uppdrag att utvärdera vad man tror är bäst för framtiden. Och i det så ligger det många saker. Alltså vi har ju en intressentmodell, om vi kallar det för det. Alltså vi finns ju till för de betalande åskådarna, som jag brukar säga. Och våra intressentgrupper, det är ju dels spelargruppen, det är publiken som går på matcherna, det är allmänheten i Borås och Sjuhära, det är sponsorer. Det är alla de sakerna tillsammans. Så vi känner att vi behöver göra en ny start totalt sett. Så jag vill inte egentligen gå in på mer detaljerat och noggrant exakt vad det innebär. En person som ändrar din ton. Det snabba och precis.